Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra linnblad Motortrend. Och Grästalens Däckservice i Karlstad. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport. och vårt hockeymagasin här som kommer här, vi är framme med vet, man kallar det game 7. Och det är sjunde avgörande match och det är Frölunda på andra sidan och eh, våra gäster är som vanligt eh, Jonas Öglund, välkommen. Mm, tack så mycket. Thomas Rundqvist, välkommen. Tack. Eh, game 7, vad tänker du? Nej, det är ju nu det ska avgöras. Det tyder vi på att det har varit en väldigt jämn eh, kvartsfinalserie så här långt mellan lagen och eh, nu står vi vid eh, det definitiva avgörandet. Det är, ju, alltså det är ju hur roligt som helst att få spela en sån match. Men det är vinna eller försvinna. Mm, Jonas, Game 7, då har någon spelat någon tänker jag, i Nordamerika? Säkert. Mm, ja, men det har jag gjort. Det är ju, det är ju, nu ställs ju allting på sin spets. Nu gäller det ju att... Ja, det är ju vinna eller försvinna, så att det gäller ju liksom att alla verkligen gör sitt yttersta här för att vinna matchen. Så att, eh, Det ska bli väldigt spännande att se. Mm. Vi tittar på serien här då, och vi börjar. Det kändes ju som Färjestad startade bäst i här den här serien mot Frölunda. Ja, det har det gjort, man samtidigt så tycker jag i matcherna att det har skiftat. Momentum har gått, svängt över till, ibland har Färjestad dominerat och sen det styrt spelet. Sen har det av någon anledning sänkt över till Frölundas fördel. Frölunda så det har varit lite olika i perioderna under matcherna kan jag tycka. Men det är ju som det är. Det, nu har det ju gått till sjunde avgörande, så det tyder ju på att det har varit en väldigt jämn serie. Eh, Sen imorgon, det kommer kom vara det omöjligt att se om vem som kommer att vinna matchen. För att det, det, man kan, det, det blir klyschor. Det är den som vill det mest. Det är den som mål, kan hålla sig kallast och kyligast och så vidare. Så, så att, eh, men det, det har varit en otroligt jämn och bra och tuff serie. Mm. Det det var, det var ju hemmasegrar i början och sen så får Färjestad stryk hemma i en match. Och då har det känts två matcher i rad som Frölunda på väg och segla iväg lite. Ja, alltså de två, två, de två matchen före Göteborg och den hemma här, var ju, då var de inte bra helt enkelt, tycker inte jag. Det, eh, men i, igår så var det ju skillnad på laget, alltså vilket uppträdande de hade och hur de Uh, tog sig an den uppgiften. Många spelare som man har väntat på lite grann uh, lyfte sig en nivå och uh, man spelade mycket enklare ur egen zon och så vidare. Man ställde inte till det så mycket så att uh, Tomkins jättebra i kassen så att, uh, det är väl egentligen bara powerplay-spelet som man uh, önskar lite mer utav. Vad mm, Jonas? Kring... Tekningarna. Ja, typ Tekningarna är ju inte bra tyvärr. Vad säger du? Nej, det är som special teams kommer att vara avgörande imorgon tror jag. Färjestad måste få igång sitt powerplay. Jag tror inte de klarar av... Eller jag tror... Jag hoppas givetvis att de klarar av det ändå, men ju längre i slutspelet de går och ju längre powerplayet hackar, desto tuffare kommer det bli för dem. Det gäller att de får igång det. Vi har lite spelare som har underpresterat. Vi behöver få igång lite poängproduktion på vissa. Powerplay är ett utbildligt tillfälle och kanske få Få något billigt mål eller du vet äh, Få igång det, för vi har ju killarna som kan göra det. Äh, med sådana som Lillis och och med toppen i Sverige just i powerplay-spel. Så det gäller att de här killarna... Sen, man kan ju Länström, äh, betydelsen av han i ett powerplay, att han är borta, det är ju också ett stort avbräck givetvis. Mm. Uh, vi tittar på gårdagens match här då som jag hade ju förväntat mig att eh, Frölunda skulle komma ut mycket, mycket, mycket hårdare på våra på backar. Ja, men jag tycker inte att de riktigt hann upp på dem. utan de eh, Tidigare matcher så har de ju gjort det och lyckats checka fast dem. och de har eh totalt satt stopp för speluppbyggnaden men igår så hann de inte på det riktigt och backarna spelade mycket enklare också, la gick ut när det behövdes och spelade upp snabbt i fickan så att man kunde gå därifrån mycket fortare och det, det, det spelet tror jag gynnar Färjestad rätt så bra med snabba spelvändningar och så vidare för att det, det sätter skräck i, i, i Frölundas backar. Det är inte så roligt kanske när, när Nygård får pucken i i fart från egen zon. Så det, det hoppas jag verkligen att de tar fasta på tills, tills i, imorgon och, och bygger vidare på det. För det, det spelet passar oss. Mm. Rönnberg, nu är alla som förlorar klagar på sitt eget lag. Men han var inne på att man kanske inte hade den riktiga riktiga laddningen för början. Nej, så kan det mycket väl vara. De hade väl sett kanske chansen att få avgöra på hemmaplan. Du vet, man Vann här i Karlstad match fem, ska åka hem, bara avgöra, matchen, eller avgöra serien. Och det kanske det sätter kanske sig skallen på några av dem så att de inte var riktigt där 110%. Men samtidigt så tycker jag inte Frölunda gör en dålig match, det är en jämn match. Men jag tycker ändå att Färjestad lyfter sig. Jag tycker att back, backarna framförallt lyfte sig igår. De har fastnat lite grann i egen zon genom att ta för lång tid på sig och låter Frölundas forward checka sönder De vet ju Frölunda. De vet att deras forwards kommer, de åker alltid mycket skridskor. I gårdagens match så tyckte jag att de gjorde så, med... De gjorde ett snabbare pass, de vred de på skallen, tittade vad de hade bakom sig redan innan de hämtade pucken. Så de visste vad de skulle göra. Och det är ju klart att det är... Coacherna också har ju talat om för dem hur de ska spela. De, de spelade lite bättre längs sargerna, det var rakare och, och så här Och inte tillät Frölundas forwards som får fast på dem. Och, och så här, så att, det är små, små justeringar hela tiden som behövs göras i ett slutspel och när det är en lång och jämn serie. Mm. För det har ju känts några matcher in i den här, här eh, kvartsfinalserien som att vi eh, saknar eh, Lennström och Pockan alldeles oerhört. Ja men så är det ju. Jag menar sådana killar som Nyström har ju gjort det jättejättebra. Eh, otroligt kul att det är en sådan som Göransson, som har varit hans andra mål på hela säsongen, han får gå in och, och göra mål igår. Eh, Thornberg har gjort mål under, under, under eh, serien också. Så vi har gjort det bra, men det är klart att saknaden av dessa två backar är ju, är ju stor, givetvis. Mm, gå in i kvartsfinalserien utan två så erfarna killar? Ja, det är ju inget man önskar, men samtidigt så har de ju haft det lite kämpigt i stort sett hela säsongen med spelare borta och så vidare. Men backsidan är ju lite känslig så. Det, så man får ju hoppas att det inte blir fler i alla fall. Utan Uh, ja, nej, men som de spelade igår så, så klarade de av det på ett bra sätt. och Sen var ju Tomkins väldigt bra i målet också och det hjälper ju till naturligtvis. Mm. Jag har ju följt många slutspel och det kan vända fram och tillbaka. Det är små saker så, som gör att helt plötsligt så är det färgsta som har pinnen. Ja, men så är det ju. Det är, jag menar, det är kvartsfinal och det, det är två av Sveriges eh, eh, ja, största organisationer. Och de, det ska vara jämnt och, och det är ju inte något att säga om det, utan så är det ju. Men det vill ju till att mobilisera styrkan och minimera misstagen och, och försöka få saker och ting att fungera så bra som möjligt. Så att det är klart att eh, bäst av sju, det, det, är ju, det är ju så för att man, <går> man, då kan man ju göra en mindre bra insats kanske för att studsa tillbaka till nästa match. Men nu är vi framme vid sista matchen så att nu, nu vill det till att inte äh, göra några misstag och, och Sätta chanserna och så vidare för att nu finns det ingenting att spara på. Det finns ingen anledning att spara på någonting heller nu och planera för framtiden utan nu är det en match fullt fokus på och sen får man ta resten dagen därpå sen. Mm. Mm. Spelmässigt den här serien då, vad säger du Jonas? <hör> Nej jag tycker som sagt som jag var inne på lite, det har varit svårt. det har varit... Ibland, jag tycker att det har varit lite hafsigt spel. Det är, inget, det är inget skönspel direkt och det är inte ett slutspel. Men det har gått så himla, det går så himla fort så att det är mycket fel felpass tycker jag. Jag tycker det ser ut som pucken studsar lite väl mycket ibland. Men, men det är mycket... Det kommer ju vara så här att det kommer att vara individuella misstag eller något bra individuellt. Någon som gör något jättebra så här eller något, något misstag tyvärr. Det är ju så det... Så den här serien kommer att avgöras. Alltså själva spelet i sig har ju det har börjat fram och tillbaka, och som jag var inne på, momentum har skiftat, Frölunda-Färjestad. Det, det är otroligt svårt att se om hur matcherna kommer att se ut från period till period. för att Färjestad har ägt första perioden, sen har det varit Frölunda andra, sen har det varit jämnt i tredje och så vidare. Och så vidare så att, men inget skönspel har det ju inte varit, det har varit mer mycket vilja, mycket kamp. Mm. En del, Det har varit en avstängning, det har varit lite hårda ord och så, det var det är som det ska vara i slutspel. Det är så det ska vara. Ja. Det är sånt som hör till. Det, det får du på köpet. Han jobbar lite grann. Jag kände att Rönnberg lite grann från början, det var lite clowneri där. Men nu har det väl kanske satt sig lite ja. mer på, på rätt nivå. Ja. De vill jag, poäng. jag tror man är nog ganska så liksom spänd och förväntansfull i början. Man går in i det. Sen på något sätt så, så lägger det sig. Och, och, eh, anspänningen får ju inte vara för högt upp på kurvan heller, och då orkar du inte. utan det måste vara, Man måste balansera det där på ett bra sätt. Sen försöker ju alltid coacher och få folk runt omkring. att påverka domaren med några kommentarer och lite sånt där. Men det är sånt som hör till. Men det är oftast många gånger så är det här grejerna som kan tippa över också då, vissa perioder. Då, så att det, det går åt ena hållet. Ja, men så är det. Jag, jag tänkte på matchen här senast igår, när inte Björklund blev utvisad till exempel. Nu kan inte jag alla de här reglerna och så vidare, men enligt mig så är det ju en solklar utvisning. Så att, och att inte det inte blir utvisning, det är klart att en sån som Rundberg då blir irriterad. Men jag tyckte ändå att han höll sig rätt så, så kall och inte sa nog allt vad han tänkte och tyckte kanske. Men, men det är klart att det är lite som vi var inne på innan serien började. att Match 1, 2, 3 då är det mycket bråk efter signal. Det är mycket stök och bråk Men det har ju också lugnat sig. Och, och Jag tycker även att coacherna har lugnat sig också. Jag tyckte faktiskt att Rönnberg höll sig hyfsat kall ändå mot vad jag trodde han skulle vara. för Jag såg fram emot presskonferensen efteråt och får höra mm. vad han jag trodde han skulle gå och igång där men på, på, på domarna, men han, ja, han sa vad han tyckte kanske, men inte allt. Vad säger du om den situationen med Björklund? Jag tycker den är svår att tyda. Har alltså, han inte en klubba under armen lite grann? Också. Ja, backen eh, försöker just få stopp på Björka först i tidigare skede. Och sen ska Björka positionera sig samtidigt som målvakten går ut lite grann och är på gränsen till om han är utanför målgården eller inte. Men, men det är klart att eh, vi ska skydda våra målvakter och vi, de är inte tacklingsbara. Men ibland så kan det ju bli en kollektion, en olycksändelse, så att eh, Jag tycker den är svårbedömd. Mm. Det som är, det är ju ett avgörande skede av matchen kan man ju tycka. Och vi, det är ju, målvakten är ju i stort, stort sett fredade. Och när man ser på reprisen mer och mer, det tar ju faktiskt... nu vet man inte hur, hur hård impact smällen har. Om man säger att det kanske, han kanske spelar över Lasse. Men man ser ändå målvakten, han är, ju, han är ju på väg upp med armen och sen så, slut, så liksom friar han. Så det är, lite, det är ju lite Hela den situationen är ju lite sådär. Jag tror att det hade varit gruppspelsmatch 25 så hade ju Björka och definitivt blivit utvisad. Jag är också lite orolig för att avgöra matcherna domarna. Ja, men jag tror lite grann att det kan vara så. och sen... Han kunde ju gjort enkelt för sig och gett dem en varsin tvåa där kan man ju tycka. Och gett, vad heter han nu, finnen som som Petter ja, mm. Att när han gör så, ja man ger dem en varsin tvåa då. Istället för att fria helt där. Men, men det är ju lite olika regler. Jag hörde domaren efteråt, utanför målgården och så vidare. Och, så vidare. Så att, och ändå är de fyra stycken ute som ska konferera om det där efteråt. De har ju lite tid att göra det. Det är överspelat nu och det som sagt, ja, jag tror att de släppte det ganska så snabbt ändå båda lagen här. Så att vi ser vidare till morgondagens fight. Mm. Eh, Målvakterna mot varandra då, Tomkins eh, mot Lasse Johansson. Vad säger du Jonas? Oj. Eh, ja, Tomkins har varit bra. Eh, jag tycker i den 0 5 matchen fick han inte så mycket hjälp kan jag tycka. Det ska inte lasta honom alls. Igår, jättebra match. Uh, jag tycker Lasse Johansson också varit väldigt, väldigt bra. Så att, uh, det är jämnt det och det är som sagt bäst imorgon. Allting, mycket med dagsform uh, också. Uh, uh, ja, det är ju det. Allting ställs på sin spets imorgon. Så att, uh, den som har bästa dagen uh, utav målvakterna kommer ju vara uh, otroligt viktigt. säger Lasse Johansson, Tomkins? Ja, Va? det är ju jättesvårt. Så man, som de spelade igår så är det ju hugget som stycket. Men uh, vikten av en bra målvakt kan man ju aldrig prata för mycket om. Så att, uh, man hoppas ju att eh, Tompkins vaknar på rätt sida. Mm. Backsidan då, men jämför de har ju sina tunga pjäser då, i Folin och, och Borgman. Och sen kanske det är en liten bit ner medan Färjestad har ju blivit av med sina två bäst Man har Joel Nyström då som är den lysande stjärnan åtminstone framåt? Ja, det, det får man ju säga att det är ett avbräck för, för Färjestad på backsidan. Men, men, så, då vill det till att spela lite enklare och inte krångla till det så. Och det gjorde de igår och det, det gav resultat. Frölunda har fått fram en hasa som man kanske inte hade hört så mycket om tidigare som har gjort det bra för dem. Så att det, det poppar ju alltid upp någon annan istället men... men ähm, äh, jag tycker Davidson växer in i det mer och mer. Joel Nyström har varit fantastisk hela säsongen. Hoppas han får fortsätta och, och visa upp sitt fina spel här. Och sen har även de andra ryckt upp sig lite grann också. Så att det är det som jag menar, när du kommer så här långt i säsongen och det ska börja avgöras, då, då vill det till att du spelar på toppen av din kapacitet. Och mer kan du inte göra. Att... Backsidan, vad säger du där Jonas? Eh, ja, jag tycker i backsidan så skulle jag säga att det är fördel Frölunda. Eh, eh, framförallt då på grund av att Lennström och, och Pocka är borta. Eh, de, Borgman tillhör toppen i, elit, eller i SHL i spelmiljöpuck. Jag tycker att det är Borgman, Lennström och Pudas. är de våra tre skickligaste, med, är, som jag tycker. Mm. Folin, otroligt stabil. Bra, bästa fysiska backen i SHL. Så de två är topparna. Sen tycker jag även Filip Johansson är bra. Hasa har varit en, en liten överraskning. Jag flaggade lite för Filip Johansson innan, innan serien. Han har gjort mest poäng av backarna där. Han hade väl någon match här som han gjorde ett par, tre poäng tror jag. Så, så just offensivt sett så är det, så är det fördel där i backsidan. Men det gäller ju lite som Thomas var inne på, spela våra back, backar, backar som de gjorde igår inte tror att de kan göra som eh, Teddan gör. utan det, vi, har, vi har Nyström som kan göra det här och hålla i pucken och, och åka upp med pucken. Vi, resten av backarna har inte det riktigt i sig, utan det gäller att de vet vad de är, vad de är för typ av spelare och spela efter de resurserna. Mm. Mm. Eh, Forwardsidan Färjestad har ju Linus mm. Johansson eh, jättebra varenda match. Ejdsell har kommit tillbaka lite grann. Det är de här killarna som är lite större och tyngre som det biter bra för. Ja, vi behöver ju dem. Vi vet ju eh, vikten av de här tunga forwardsen. Om vi går tillbaka till förra säsongen, som, hur det såg ut med de Rose och Rydahl och, och hur viktiga de var ju i de här täta och jämna matcherna. Och vi har som du sa, vi har Linus. så vet inte jag hur... hur nu tyckte jag Ejdsell gjorde sin bästa match igår, så förhoppningsvis eh, Ser han, eh, går han bara och tar steg och blir ännu bättre. Vi kommer behöva honom imorgon. Det märks ju när han går, och går av. Ja, det, och precis. Man vet ju inte riktigt hur, han kanske var hemma. av den här smällen han fick i match 1 också. Så att, eh, men som sagt var, igår så han gick på kroppen, han på kropp. En sån som Folin studsar ju bara när han ställer emot. Liksom också, och då, är ju inte, då är Folin en av seriens bästa tacklare. Så att, eh, han, behöver, han är stor och stark och han behöver, liksom ha, han behöver ha fart under skridskorna för att vara effektiv. Är han stillastående, då är inte han bättre än någon annan. utan Han behöver röra sig. Sen så tycker jag på forwardsidan att vi har några som har underpresterat. Eh, kul för Viksten att få göra mål igår. Eh, jag väntar fortfarande. sån som Åslund behöver rycka upp sig, eh, tycker jag. visst vet jag inte om han är med imorgon. Han tycker jag varit, inte alls där han bör vara. Eller eh, lite kring. Ellie gjorde det bra igår. Han kör han, han kanske kan ta över en sån där som Rydal eller Dela Rose. För han, har det, han har fysiken, han har farten. Han, han gör det bra tycker jag. Så att, eh, men det, det finns några till som man skulle kunna önska lite mer utav. Forwardssidan, mm. du var lite grann där Thomas? Ja, nej, men det, det är väl som Jonas säger. Jag, jag, vi har väl kanske ett, en bredare besättning om alla. Eller? spela på toppen av sin förmåga. och eh, Vad man önskar är väl kanske att eh, man kommer till mer skott, till powerplay, man vinner lite mer tekningar och det är ju inte bara centern som ska hjälpa till där utan det är ju även de som står på sidorna. Då. Eh, för det är ju oerhört viktigt att kanske få börja med pucken någon gång och, och eh, slippa Jaga är fatten först innan man kan börja sätta upp spelet. Men sen har du ju alltså, Nygård och det är ju farligt varenda gång när han trampar till. Kul som Jonas sa med Viksten, att han får göra mål. Det, det kan vara väldigt betydelsefullt nu i det här skedet. Mm. Hur kommer det att se ut troligen jag tror att det kommer att se ut ungefär som det har gjort. De här, det blir mycket kamp. Det, blir mycket, det kan vara kanske lite mer spänt i vissa lägena och att man spelar med lite större marginal. Framförallt vid linjerna och så vidare. Och det, så är det ju bara. Det, det tror jag också att de kanske får order om. Att inte ställa till det någonstans. utan Nu, nu gäller det att få fram det är sista man, man har kvar. Då, så att Det får hoppas att de vaknar på rätt sida. Jonas? Ja, nej, jag jag tror inte det kommer att bli några större överraskningar. Det kommer att se ut som det har gjort. Eh, inställningen hos killarna kommer ju vara det viktigaste av allt. Eh, jag tror att Frölunda kommer kanske komma hit med den inställningen att de ska spoil the party. Typ, att liksom de, ska, de är här för att vinna, inte för att spela någon fin hockey, utan de ska förstöra för Färjestad och de ska ta hem den här serien. Färjestad, å andra sidan, de, de ser ju framför sig fullsatt Löfbergs och, och fart och fläkt och och fest. Och så här. Så att det, det gäller vem som kan hantera det. Är, det är tråkigt att, bra att säga det, men det är ju den som kan hantera pressen bäst, helt enkelt. Och var, spela, försöka spela med axlarna nere och avslappnade och liksom våga Våga vinna helt enkelt, inte vara så rädd för att förlora. Mm. Klyscha igen. <laughs> Färjestad var ju före Frölunda i serien, men de, de hade ju en matchboll här nu som de brände, Frölunda. Ja, och det är klart att äh, det svider ju. Det var nog inte så jättemuntra miner i, i omklädningsrummet äh, efter matchen igår i, i Frölundas äh, kabyss. Men, Samtidigt så, jag menar vi pratar professionella idrottsmän och sånt här händer och man skakar av sig det och så går man vidare och man laddar för nästa uppgift. Och, men det är klart att eh, på det sättet Färjestad vann eh, var väldigt övertygande tycker jag. Alltså med, med det sättet de spelade på. De fick kvitto på att eh, det är rätt väg att gå. De fick... De eh, Många bra svar igår som jag hoppas de kan bevara och fortsätta. Tips? Jag tror Färjestad vinner med 4-2. Jonas? Ja, då säger jag 3 till Färjestad. Jonas Höglund, Thomas Rundqvist, stort tack för att ni tog er tid. Mm, tackar. Ja. Och till er andra här, ni följer väl Glimt på eh, Tele2, Telia, Sappa. Eh, ni följer oss på Glimt.tv. Youtube uh, och vi hoppas att det inte är det sista gången vi pratar hockey här den här vintern nu. Ha en bra fortsättning så hoppas vi på att Färjestad går vidare här och, och får spela en semifinal framåt helgen. Klimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad Motortrend och Grästalens Däckservice i Karlstad.